Hej allihopa. Välkommen till Gone Bananas. Oerhört blåsigt Hallstahammar. Dagens tankar så känns det så här att många gånger känns det som att man inte passar in någonstans. Och desto äldre jag blir så känns det mer och mer. Men också viljan att passa in någonstans har blivit mindre och mindre desto äldre jag blir. Jag vet inte vad det beror på. Det kanske är bara att man har en nivå med hur mycket skit man kan ta. Och sen så tröttnar man på att ta skit. Sen inser man att man skulle egentligen bara vilja ha jobbat med sina passioner resten av livet från början. Men så länge man inte kan jobba med det som man älskar så får man ta skit. Så är det.